Hej allihopa! Idag skulle jag vilja tala lite grann om hur man kan förändra sin sångröst. Och då behöver vi förändra och arbeta med våran röst för att klangen och stilen ska låta lite annorlunda. Och det är det vi ska prata om idag. Vad man benämner registrerna, röstregistrerna som, det kan skilja sig lite grann åt. Men det lägsta registret som vi har, det är bröströsten. Och det är alltså det register som vi talar i. I bröströsten så kan det vara väldigt bra att sjunga rock och ibland soul i det registret. Det lite ljusare registret, det heter mellanregistret eller mixen. Jag ska berätta om det alldeles strax. Det ljusaste för tjejer, det är huvudklangen. Och huvudklangen, en bra tumregel för det, är att man ska känna det i huvudet när man sjunger i huvudklang. Och det är när man tar kanske lite mer klassiska toner. Sedan han lämnat Korpamo, tar han stigen mot Bökevara. Till exempel. Falsetten, det är killarnas motsvarighet till huvudklang. Det finns debatter som säger att även kvinnor skulle kunna ha en typ av falsett när man är inne i ett litet luftigare huvudklangsregister. Det låter jag vara osagt. Jag kommer att benämna bröströst, mix, huvudklang. Kommer inte prata lika mycket om falsett. Mixen då? Det är när man använder lite grann av sin bröströst och lite grann av sin huvudklang kan man säga. Kräver ganska bra kontroll över mellanregistret för att få till ett bra mixläge. Man kan säga att när jag sjunger i mixen så kan jag sjunga lite ljusare toner men med samma stil som när jag sjunger i bröströst. Jag kommer ge två exempel idag på två stilar som man kan lätt förändra sin röst till att efterhärma. Vi ska prata om en fyllig och rik klang, lite mörkare altregister, ungefär som Adele. Och sen kommer vi prata om twang och vad det är när man lägger klangen i näsan och låter lite grann som till exempel Jessie J eller Christina Aguilera. Vi ska prata om just vad twang är också. Adeles röst är ju väldigt fyllig och mörk. Samtidigt så har hon en jättefin mix där de kan gå upp och sjunga de ljusa tonerna. Till exempel i Hello. Hello from the other side. At least I can see that I try. Där visar hon ändå att hon har höjd. Men hon lägger den i mixen. Hon är en jättefin alt. Och väldigt många av våra gamla soulsångerskor från 60-talet, Etta James eller Ella Fitzgerald eller Aretha, de har jättefina altregister också. De ligger där och murrar och har en jättefin fyllig klang och dramatisk klang i sitt altregister, samtidigt som de då absolut använder mixen. Och Ella Fitzgerald använder även huvudklang. Och för att komma dit hän till en sån klang som Adele har, så behöver vi öppna upp vår munhåla. Axlarna behöver vara avslappnade. Benen lika brett isär som axlarna är breda. Och sedan då ska vi fokusera på att få ut så mycket klangutrymme som möjligt från vår kropp. Vi vill att klangen ska resonera i bröstkorgen jättemycket. I bröstkorgen resonerar alla de lägre tonerna. Och sen vill vi att det ska resonera i halsen och i munhålan då och så vidare. Och vi vill fokusera på att få ut ljudet och vi trycker på med magen. Men vi slappnar av ganska mycket ändå. Vi vill inte få någon klämd eller pressa tonen på något vis. Utan vi vill att vår kropp nu ska fungera som resonanslåda på egen hand. Jag kommer att sjunga lite grann från en Adele-låt så ska ni få höra när jag använder den tekniken. Även när jag gör en liten litet vibrato på ett litet ställe, en liten wailing, så gör jag också så att jag bara pressar på lite grann på magen och så slappnar jag av i övrigt och bara låter luften strömma ut och så får stämbanden sköta sin egen lilla wailing där.
Ni ska få höra. Hello, can you hear me? I'm in California dreaming about who we used to be when we were younger and free. I've forgotten how it felt before the world fell at our feet. There's such a difference between us and a million miles. Ja, det är den fylliga rösten. Prova experimentera. Man kommer ingenstans om man inte experimenterar hela tiden. Och välj en fin tonart som passar dig i din bröströst. När det gäller twang och mixen, det var någonting jag fick höra under alla mina år hos sångpedagogen. Att nu kanske vi ska ha lite twang och så vidare. Och det var framförallt när man sjöng kanske soul eller när man sjöng vissa typer av poplåtar och så vidare. Men jag har även fått nytta av det när jag sjunger blues ibland. När man verkligen vill så här, ha lite spetsigare typer av klang. För att man vill låta lite kaxig, om du förstår. Och twang då, det är när vi lägger klangen i näsan. Det här som vi egentligen inte vill göra, vi vill inte låta täppt. Men vi kan ändå välja att placera klangen i näsan för att få den här spjutspetsen till ton som jag har sagt på en video förut. Jag kommer att sjunga en låt från Jesse Jane, Jay menar jag. Och där har jag den här twangiga lätet. Vi ska se om ni kan utröna hur det låter. She got a boot like a Cadillac, but I can send you into overdrive. You've been waiting for that step on upswing, jump back. Say anybody could be good to you, you need a bad girl to blow your mind. Det är ju så med våran klang att vi kan välja vart den ska ligga. Vi kan välja att klangen ska ligga längre bort i munhålan, i svalget. Eller vi kan välja att nästan som spotta ut våran klang och få väldigt mycket ljud utåt och lägga klangen långt fram i munnen och så vidare. Vi kan även då välja att lägga klangen i näsan. Eller verkligen sådär släppna av, ha lite lös käke och använda munhålan som en stor, stor resonanshåla och på så vis få en väldigt fyllig klang. Det är vi till stor del som bestämmer. Man föds absolut med en viss längd på stämbanden och en viss fysik när det gäller skallen och så vidare. Hur kraniet är utformat och så vidare, vad vi har för hålrum och sådär. Men vi kan också arbeta ganska mycket med vår teknik för att få rösten att förändras eller låta annorlunda beroende på vilken sång eller stil vi sjunger. Men för att komma dit hem, då är det alltså, det är ju alltid det. Experimentera, prova och härma jättemycket. Härma och känn efter, hur kändes det i kroppen när jag gjorde så? Då tror jag att vi kommer en bit på vägen. Lycka till! Skriv gärna i kommentarsfältet om ni har några frågor så svarar jag jättegärna. Och skriv gärna om det är någon annan typ av video ni vill att jag ska göra. Tack för idag! Hej då!